Sjögran finns med också. Det är bra gjort av Lotta Schelin. Till Sjögran. Nu då Therese Sjögran. Jajamensan! Det är 1-0 och hon gör det. Therese Sjögran och Lotta Schelin spelar fram den. Tidig ledning Sverige. Sjögran tjusigt. Där då Dahlqvist. Jajamensan! Hon nickar in bollen. Och Sverige leder med 2-0 efter en kvart. Garrock vill ha den på en kort variant. Här kommer Perry. Elise Perry. Ja, den är inte dum. Ja, det är ett oerhört vackert mål som Perry gör. Det är ju typ av 4-2-3-1. Oj, oj, oj. En bjudning. Schelin nu då. Lotta Schelin. Titta på Schelin. Nu kan du inte missa. Nej. En Marocko-fint. Och det är bara att rulla in bollen. Tack för den. Tack för bjudningen. Och 3-1 Sverige. Tappar Svensson bollen. Se upp nu, Devena är så snabb. Lindahl är där, Devena på returen. Vad gör hon nu? Hon skjuter utanför. Där kom vi fel. Och där är matchen över. Sen blev det förlust mot Kina 95. Förlust mot Norge 99. Vi tog Brasilien 2003. Och vi pratar inte om VM 2007. Men vi pratar gärna om VM 2011. För nu rullar festen vidare.